Välkomna till den här filmen om possessiva pronomen del 2. I den första filmen tittade vi på dels vad possessiva pronomen är och hur man enkelt kan använda dem. Inte hur man exakt gör allting rätt utan på ett smidigt sätt att använda det. I den här filmen ska vi titta på hur man faktiskt gör när man försöker få det helt rätt. Men först en liten repetition av vad possessiva pronomen är. Så här ser de ju ut på svenska. Min, mitt, mina, din, ditt, dina och så vidare. Ner, vår, er och deras och er och så vidare. Stanna filmen och fundera på om du kan motsvarigheten till de tyska. Så lägger jag alldeles strax på dem. Och så här ser de ut på tyska. Det är alltså mein, dein, sein, ihr, sein, unser, euer, ihr och ir. Och om vi ska göra en liten indelning här så ser vi ju att det här är ju singular. Singular, alltså ental. Och det här är plural, där det är flera. Här har vi första person singular. Här har vi andra person singular. Och de här tre är ju det vi brukar kalla tredje person singular. Första person plural. Andra person plural. Och de här är ju det vi kallar tredje person plural. Och det är ju precis likadant på tyska. Okej. Om man nu då vill vara 100% säker, vad betyder det då? Jo, det betyder att man, om man vill lära sig reglerna precis som de är, då är det några saker man måste kunna. Man måste veta om ordet är maskulint, alltså der-ord, feminint, di-ord, neutralt, das-ord, eller om det är plural. Det måste man känna till. Man måste kunna ta ut satsdelar. Man måste veta vad som är subjekt, akkusativobjekt, dativobjekt och predikatsfyllnad. Och det finns ju en del filmer här som tar upp precis det, så jag går inte igenom det separat just här. Och man måste också kunna prepositioner, och prepositioner styr ju, de kan styra akkusativ och de kan styra dativ. Och det måste man, då måste man också kunna, om man ska kunna detta helt och hållet. Och sen måste man kunna ändelserna i rutan. Och vad betyder då de? Jo, de betyder ju det här. Man har ett possessivt pronomen, mine till exempel. Och sen hittar vi ett ord som är maskulint. Och det står i nomina. Det vill säga det står i som subjekt. Då ska man inte lägga på någon ändelse. Är det ett ord som står i nominativ, det är ett subjekt till exempel, eller predikatsfyllnad, då ska man lägga på ett e, då ska det bli meine till exempel. Och då ska vi titta på några exempel här. Och det man måste ha med, det är dels man måste vara säker på de här, man måste vara säker på de här och man måste fundera på de här. Stanna filmen och försök lösa meningarna själv och sen så resonerar vi tillsammans. Då börjar vi titta. Då måste vi ta ut satsdelarna här först. I den första, min hund är inte här. Ist, predikat, subjekt och sen har vi ingenting mer här. Ska det ju vara mine. Det kan vi se. Och sen är hund ett der-ord. Och eftersom hund är subjekt, då kommer det vara nominativ. Här har vi subjekt. Det vill säga vi ska inte ha någon ändelse. Då blir det så. Vi tittar på nästa. Vi tar ut satsdelarna först. Predikat. Och det här är ju subjektet, det vill säga vi ska vara i den här första rutan, ett nominativ, e,
Och så ska vi ha dein. Deine. Wo ist deine Schwester? Går vi på den tredje meningen. Das Mädchen sieht hans broder. Tar vi ut satsdelarna. Predikat. Subjekt. Och vad ser han? Hans bror. Accusativobjekt. Vi sätter dit ett sein. Han, den här flickan ser ju någon annans bror alltså. Och sen tittar vi akkusativ. Och så ser vi maskulint, för bror är ju maskulint. Seinen. Hade det varit flickan ser hennes bror, då hade det ju varit ir. Och så iren broder. Vi tittar på några exempel till. Gör likadant, stanna filmen och försök se om du kan lösa det själv. Och sen så resonerar vi ihop. Då tittar vi ihop. Ich habe vår Vater gesehen. Då kan vi ju förstås direkt lägga till vår här, för det måste vi ha. Då tar vi ut satsdelarna. Predikat, subjekt, vad har vi sett? Vi ser ni också predikat. Och så har vi akkusativa objekt. Vater är ju ett der-ord. Och så har vi ett akkusativa objekt. Det vill säga vi ska vara i den här utan. Unseren Vater. Går vi på nästa mening. Mitt, deras, auto, kan man snäll fahren. Vi tar ut satsdelarna. Predikat, subjekt, men sen är det mitt. Sen blir det faktiskt inget akkusativ eller dativobjekt, men däremot så mitt som ju styr dativ. Och då tittar vi först här, deras har vi ju här nere, ir, mitt ir, sen har vi dativ och sen har vi att det är ett das-ord. Tittar vi, dativ, das, och då ska vi vara här. Mitt irem, auto, kan man snäll fahren. Tittar vi på den sista, morgen geht er mit sina Schüler. Sina här är ju sein. Så ska vi se, om vi tar satsdelarna. Predikat, subjekt och sen upptäcker vi en preposition här. Då vet vi att den styr ju dativ. Den, det hade ju kunnat vara prepositionen naturligtvis som styr accusativ, men här styr den dativ igen. Dativ och så sina, det är plural här. Dativ, plural. Och då ser vi här. Då ska vi lägga på en. Och det här lilla plus n-et, det betyder ju att vi ska lägga på ett n i slutet. Morgen geht er mit seinen Schülern. Dativ plural ger alltid ett extra n. Och då sammanfattar vi här mot slutet. Om man nu ska kunna possessiva pronomen, då är ju det viktigaste. Det är ju till att börja med att man kan det här. Mein, dein, sein, ihre, sein. Kan man det så är det okej. Alltså, man kan ändå uttrycka och förstå. Det blir inga problem. Det andra är att man måste kunna, om ordet är der, di eller das, man måste kunna satsdela. Man måste ju veta om det är ett subjekt eller om det är ett accusativ objekt, dativobjekt. Och man måste veta prepositionerna. Och man måste kunna ändelserna. Två. Och man måste alltså kunna ändelserna i den här rutan. För att kunna det helt perfekt. Om man däremot tycker att alltså det här är inte värt att lägga tid på att lära sig, då ser man ju, som vi pratade om i den första filmen, att är det feminint och plural, då är det ju vettigt att chansa på e. Då får man rätt nästan hela tiden. Är det maskulint eller neutralt? Ja, då
verkar det ju vettigt att chansa på att det inte är någon ändelse alls. Skulle man däremot identifiera att det är dativ, då borde man ju chansa på IM. Då får man ju oftast rätt. Men som sagt, vill man få det helt rätt, då är det den där och den där man måste kunna. Lycka till!